Tjena allihopa! Och dag 4 här och vi börjar här på UAG Rental idag. Och vi ska nämligen hyra en golvslipmaskin. Det ska bli så kul att se. Vi har ju lagt ett helt nytt golv i stora delar av köket. Men det är fortfarande lite vassa kanter som kommer upp när man lägger brädorna. Så de ska vi försöka jämna ut idag. Jämna ut de här bitarna jag har lagt i. Och också här ute i köksingången, där är det gamla golvet som ligger. Så där ska också få en ny snygg yta. Så vi hoppas att vi hinner slipa allting idag, eller vi kommer hinna slipa allt idag. Vi hoppas också att vi kommer att hinna sätta upp alla foder och lister idag. Inte taklisterna kanske. Och eventuellt också börja med skafferiet i köket. Så häng med på det. Bra, fick hjälp att packa in allting. Här har vi den. Slipmaskinen. Vikterna. Här har vi alla papper och en matta. Och själva maskinen som ligger här. Så då bär vi in den och så sätter vi igång. Här har vi hjälten i köket. När det är tre som arbetar hårt, då håller du fortet här. Vad blir det för mat? Det blir kycklinggratäng och potatis. Har du några recept för det här? Ja, det har jag faktiskt. Ganska receptberoende. Att vi saltar lite extra innan. Smaka av, det är jag skitdålig på. Men... det ska man alltid göra, fast det gör jag sällan. Ska man ta lite citron och salt, tar man alltid det sista på lite syra och lite salt på matlagningsprogrammet. Det är sådana oprövade tips. Smaka av alltså, salta och citron. Det är de tre bästa tips. Ja, innan man får fram det. Okej, ska det vara salt citron i det här? Ja. Det gör nu. Nej, inte citron tror jag, men någon syra ska det väl vara. Ja, just det. Kommer du smaka av? Ja, jag tror jag ska testa det. Bra, får vi se sen. För att avsluta dag 4 så gör vi väl som vi gjort de andra dagarna. För att se lite resultat. Och det här är ju så otroligt. Vilken skillnad det är. Så där ser det alltså ut efter dag 4 och det är helt otroligt. Jag satt och tittade igår lite på en video från när vi först började riva här och man kan nästan inte fatta hur stor skillnad det är och hur mycket som har hänt här nere. Så kolla lite på det här som avslut på dag 4, för ni ser så här såg det ut när vi började. Ja, det är stor skillnad. Vi ses snart igen, hej! Thank you.
tänkt så här att vi skulle vilja ha det här rummet som en del av köket. Det här rummet är liksom egentligen, om jag stänger dörren här och drar ur sladden här, så ser ni att det blir helt mörkt. Det här rummet har i dagsläget inget naturligt ljus eller någonting, så vi tänkte att vi ska ta ner den här väggen. Vi ska också ta ner den här väggen in till toaletten för att göra köket större och plats för ett stort matsalsbord. Större delar som blir matrum kombinerat med kök. Så det kommer bli jättehärligt, det kommer bli jättefint när liksom den här väggen är borta här. Förut var det bara ett mörkt litet skyffe här. Men nu har vi tagit bort väggen här så att fönsterljuset kommer in där. Det kommer komma in fönsterljus här. Och så kommer man också få ljus därifrån, så det kommer bli trevlig, härlig sittplats, matplats, kök med utsikt över Kramfors.